tänkte gå över till Ann Tiberg som finns med oss också och har lyssnat på det Annie Lööf och Ebba Busch Thor har sagt. Vad tycker du? Låter det rimligt? Alltså, det vi hör här är en ganska säker allians som agerar det är självsäkerhet. Och vad de har lyckats göra med det här får man ju säga är att samla alliansen efter en period när den har varit oerhört ifrågasatt. Och de har haft problem med interna sprickor. Just de här två som stod här har ju varit i luven på varandra på Twitter för inte så länge sedan kring... Och nu visar man total enighet. Ja, och så att på det sättet, sen kan man ju säga att det var regeringen som serverade det här genom att först faktiskt schabbla lite i den här frågan och sen gick statsministern ut och tillkännagav att det här är ett haveri. Så att argumenten var ju så att säga lagda där. Man spelar också ett högt spel, allianserna, man tar till ett historiskt i 3 statsråd och många röster höjs just angående Peter Hultqvist som vi pratade om. Och jag såg nu på morgonen att Stefan Löfven säger till Aftonbladet att det kom ju som en total chock att misstroende även riktades mot Hultqvist. Var det korrekt agerat? Det tycker jag, alltså... Det var ganska kaxigt att göra det här så omfattande, och motiveringen som de anger är ju att han ansvarar för den yttre säkerheten medan så att säga, Ygeman ansvarar för den inre säkerheten. Båda satt i det här säkerhetspolitiska rådet och båda satt inne med informationen och är därför delaktiga i informationshaveriet. Jag kan förstå de som har invändningar vad det gäller just Hultqvist, men strategiskt är det rätt smart att göra det på det här massiva sättet. Och som sagt, det är uppenbart att statsministern togs på sängen. Men man hör också att enormt viktigt har ju varit den här bristen på ansvar. Hur kan flera statsråd få information och sen hålla det från statsministern under så lång period? Det är ju en fråga som vi inte ens har fått svar på från till exempel Anders Ygeman. Nej, och svaren har ju varit... De har kanske så att säga öppnat för fortsättningen. Det är det som är lite min poäng. Att när Ygeman har sagt att det här var så känslig information att den kan man inte bara leverera över en kafferast. Fast desto större skäl att berätta. Ja, precis. Och i och med att han säger det så har han så att säga bäddat lite för sin egen så att säga, undergång, eller på att säga, men åtminstone ett avgångskrav. Så att, det fanns nästan i korten när korten spelades ut. Ann, du kommer vara med oss under hela morgonen och hålla lite koll, eller hur? Kan vi förvänta oss något utspel före klockan 10 när då presskonferensen hålls? Eller är det bara väntan på nu? Nej, nu får vi vänta på klockan 10 och i såna här lägen om man är regering så drar man nytta av att alla står framför ridån ända tills den dras upp. Kommer bli en mycket, mycket intressant morgon och förmiddag.